Välkomna till den här lektionen i operativsystemkursen. Det här är lektion nummer 13 tror jag numret är. Och det vi ska prata om idag det är lås. Vi har ju pratat om trådar och processer och vi vet kanske sedan tidigare att om flera samtidiga trådar eller processer ska jobba med samma data så kan de ställa till det ganska illa om de skriver i samma minne samtidigt och håller på att ändra i saker. Därför så måste man ha olika typer av synkronisering. Och i första hand gör man det med lås. Och vi ska börja med att gå tillbaka till vårt trådexempel som vi hade förra gången med tre stycken enkla trådar. Ni kanske kommer ihåg det här programmet som vi tittade på i förra lektionen. Tre enkla trådar och då startade man en tråd som körde den här funktionen och en tråd som körde den här funktionen. Och sen var det ju så att man har alltid en tråd som man startar med, huvudtråden i programmet. Så totalt blir det tre trådar. Men jag ska visa en annan version av den här. Jag tar bort det här med no checking och så tittar vi på den här varianten. Och ni kanske kommer ihåg att man fick varningar att det här arg-argumentet inte användes. Nu har jag lagt till den här lilla här raden här. Bara för att få bort den varningen. Och så har jag gjort en ändring till och det är att här nere i main där man skapar trådarna med pthread create och där man väntar på att tråden ska köra klart med pthread join så har vi lagt till felkontroller att om den av någon anledning misslyckas med att starta en tråd eller inte lyckas vänta på tråden som den ska, ja då får man ett felmeddelande om det. Vi ska ta det här programmet och så ska vi göra om det lite grann för att demonstrera lås. Och det första som vi ska göra det är att istället för att hålla på och sova i en sekund. Låt mig börja med att göra så här. Jag ska ta och skapa ett nytt program. Det får heta lox.c. Det första jag ska göra är att ta bort de här sleep-grejerna här. Och så ska vi inte vänta 10. Vi ska inte köra 10 varv utan vi kör 1 miljon varv så att vi hinner göra lite saker. Och sen ska vi inte ha en massa utskrifter för det kommer att bli för långsamt. Och så ska vi lägga till en gemensam räknare. Jag kallar den antal varv. Vi sätter den till 0 från början. Visserligen så är det en variabel som kommer att få värdet 0 genom att den inte är lokal. Och vad ska vi göra? Jo, vi ska hämta, jag har en egen variabel, låt oss kalla den x bara för någonting, eller nej förresten, vi kallar den temp, för det är faktiskt en riktigt temporal variabel, riktigt temporär variabel. Jag hämtar antal varv, jag ökar antal varv med 1, och så skriver jag tillbaka det till antal varv-variabeln, så att vad det här gör, ökar antal varv med 1. Det här kommer nu tråd nummer 1 att göra 1 miljon gånger. Och så tar jag bara och kopierar samma kod så att den andra funktionen här, den andra tråden, kommer att göra samma sak. Och så lägger jag till en sak till här på slutet. Jag skriver ut vad variabeln antal varv har för värde. Och eftersom jag har två trådar som var och en ökar den med 1 miljon gånger så borde ju resultatet bli 2 miljoner. Så ska vi ta och titta på vad som händer när man kör det här programmet. Jag använder GCC och så skriver jag olox och det jag ska kompilera i lox.c. Och sen kommer ni ihåg att man måste ha med biblioteket här. Så. Och så kör vi programmet. Lox. Den startar tråd 1, startar tråd 2. Och 1 miljon varv i en enkel loop är väldigt snabbt att göra. Så vi hinner inte ens se någon fördröjning på en modern dator.
Men vad är det här? Antal varv blev ju inte 2 miljoner, det blev lite drygt 1 miljon. Jaha, vi provar att köra en gång till. Jaha, nu blev det 1 miljon 155 000. Och, ja, ni ser att det blir lite förvirrade värden här. Det blir inte 2 miljoner och det blir olika varje gång. Ja, det har ju förstås att göra med att vi har två trådar som jobbar samtidigt med samma data. Och går vi tillbaka till programmet här. Så ser vi att, vad är det som händer? Jo, vi hämtar antal varv till en lokal variabel, räknar med den och skriver tillbaka. Och under den tiden så kan det ju vara så att den andra tråden har hunnit göra sina uppdateringar. Vi skulle kanske tro att det går att göra det bättre om man gör om och bara ökar antal varv. Vi kan till och med använda plus plus operatorn, så ser det ut som att vi inte gör så mycket saker. Ni ser att jag ändrar båda trådarna. Istället för att hämta antal varv till en temporär variabel och räkna där och sen skriva tillbaka den, så gör vi plus plus på antal varv. Låt oss se om det blir bättre av det. Jag kompilerar om programmet och så kör jag. Nähä, det blev fortfarande lite drygt 1 miljon. Och det blir fortfarande olika. För ja, även om jag ändrade lite i källkoden så är ju dess, så måste programmet fortfarande göra samma saker. Båda trådarna måste hämta innehållet i den här variabeln som heter antal varv till sin processorkärna, till registren där, räkna med dem och sen skriva tillbaka till minnet. Så att i princip så är det precis samma sak som den gjorde förut. Vi kunde inte få programmet att funka som det ska med bara genom att skriva plus plus antal varv istället för att göra på något annat sätt. Så hur ska vi göra då? Jo, naturligtvis lås. Ungefär som när man lånar toaletten på fiket och får nyckeln i handen med en sån här stor träbricka på så att man inte ska stoppa den i fickan och glömma den. Så har man nyckeln så har man, då äger man toaletten så att då får ingen annan använda den. Och samma sak kan vi göra med hjälp av lås. Eller mutexar som man brukar kalla dem. För mutual exclusion, alltså ömsesidigt uteslutande. Det är bara jag som får använda vad det nu är jag har låst för någonting. Så låt oss gå tillbaka till programmet och ändra det. Här har vi LOX-programmet och det första vi ska göra är att skapa en mutex, skapa själva låset. Och den får ju inte vara lokal i en tråd utan alla trådarna ska kunna komma åt den. Så då finns det en datatyp som heter pthread mutex T, alltså p-tråds eller POSIX-tråds mutex-typen. Och så kallar jag den lås till exempel. Då har jag ett lås. Men jag måste initiera den innan jag gör någonting. Och då går vi ner till main-funktionen, den som startar. Och innan jag börjar köra igång trådarna, för trådarna ska jag använda mutexen, så använder jag funktionen pthread mutex init. Och skickar en pekare till den där variabeln lock. Och sen så kan man ge lite argument och flaggor som jag inte alls kommer ihåg vad de gör för någonting. Men vi väljer null för tillfället. Ja, nu har vi skapat det här låset. Och då ska vi använda det. Och då måste ju varje tråd innan den ska ändra på den här variabeln antal varv, så måste den låsa. Och då använder vi pthread mutex lock. Och skicka med en pekare till lockvariabeln. Då får vi så att säga nyckeln till toaletten på fiket. Och sen när man är klar, ja, då måste man göra unlock. Så att då gör jag ett anrop till pthread mutex unlock. Och det räcker förstås inte att bara göra det här i ena tråden. Båda trådarna måste låsa.
Så att jag lägger till samma anrop till lock och unlock i den andra tråden. Och så går vi tillbaka till skalfönstret med kommandon och så ska vi provköra detta. Jag måste förstås kompilera om. Och så kör vi. Och titta! Nu blev det 2 miljoner. Precis som det ska. Och möjligen kan vi se att det blir en lite större fördröjning när vi kör. Programmet kör inte klart direkt utan det är någon tiondel sekund som det tar. Ja, det är förstås för att nu måste de där låsen, dels själva jobbet med att hålla på och låsa och sen att trådarna stannar och kan inte köra samtidigt bägge två. Det är grunderna för mutexar. Vi ska ta upp några stycken termer här och den första som jag sagt är ju det här med ömsesidig uteslutning eller mutual exclusion. Två eller fler får inte göra en viss sak samtidigt utan det är bara en i taget som får vara där och göra något. Och relaterat till det, kritisk sektion eller critical section på engelska. Alltså det är den kodsnutt där de inte får göra något samtidigt. Och i vårt fall med det här låtsprogrammet, ja då var det ju just den där uppräkningen av antal varv varje av. Men det är det som är den kritiska sektionen i det programmet. Och som man får sätta lås runt om utexar. En annan sak som vi ska ta upp det är semaforer. Det är väldigt likt den här typen av lås, men semaforer är annorlunda i den betydelsen att det inte är samma person, samma tråd som låste den, som nödvändigtvis måste låsa upp den. Och vi ska titta lite på skillnaden mellan en semafor och en mutex. I en del sammanhang så kan man använda bägge två. Det skulle funka att använda en semafor här, men skillnaden är, om vi ska gå tillbaka till exemplet med att man går på ett fik och man får en nyckel till toaletten med den här träbiten på så att man inte ska glömma den i fickan. Då var det ju så att om jag låser, jag får nyckeln, då är det jag som måste lämna tillbaka den. Någon annan kan inte lämna tillbaka en annan nyckel, utan det är jag som har nyckeln, jag måste lämna tillbaka den. Det är en mutex, det är ett enkelt lås. En semafor däremot, ja, jag sa att någon annan kan lämna tillbaka den. Säg att vi har, på ett ställe på fiket så står det en kaffekopp. En ren kaffekopp som man kan ta och dricka kaffe i. Det brukar ju vara fler kaffekoppar, men just nu på det här stället så är det en kaffekopp. Och om kaffekoppen står där, ja då kan jag gå och ta den och sen kan jag dricka kaffe. Men jag måste inte ställa tillbaka min kaffekopp för att någon annan ska kunna ta kaffe och fika. Utan någon annan kan ställa tillbaka sin kaffekopp. Vem som helst kan ställa tillbaka en kaffekopp. Och det är skillnaden mellan mutexar och semaforer. Sen finns det en skillnad till och det är att semaforer, då kan man ha räknande semaforer. Det kanske inte bara en kaffekopp som får plats där kaffekopparna står. Jag ställer dit en kaffekopp och då står en kaffekopp där. Sen kommer någon annan och ställer dit en kaffekopp till. Och en tredje person och ställer dit en tredje kaffekopp. Nu står det 3 kaffekoppar. Och sen så är det någon som går och hämtar en kaffekopp. Där är det 2 kvar. Någon går och hämtar en kaffekopp till. 1 kvar. Någon hämtar sista kaffekoppen. Och sen då när det kommer en person och ska hämta en kaffekopp. Men det finns ingen kaffekopp där. Då får man vänta. Det är ju så låsen också funkar. Har någon annan låst, om det nu är toaletten eller en variabel i en tråd, då får den som vill ha den vänta tills den blir upplåst. Samma sak med semaforen. Den som vill ha en kaffekopp får vänta tills någon, vem som helst, kommer och ställer dit en kaffekopp. Om vi bara har en kaffekopp, plats för en kaffekopp, då brukar man kalla det en binär semafor. Och då funkar det ju ungefär som ett mutexlås. Med den skillnaden som vi sa då, att vem som helst kan låsa upp låset. Vem som helst kan ställa dit en kaffekopp. Så att den som väntar på kaffekoppen kan börja fika.
Vi har ju tittat nu på vad lås och semafor är för någonting och hur man använder dem. Men det här är ju en operativsystemkurs, så vi ska titta på hur operativsystemet, eller om det är ett trådpaket, men i första hand operativsystemet då, gör det här. Hur funkar låsen internt? Och låt oss byta till en whiteboard så ska vi se om jag kan ge lite exempel på kod här. Ja, hur ska vi göra ett Mutex-lås? Ja, lättast är väl att vi tänker oss att jag börjar med att göra en variabel som heter locked, som betyder att nu är låset låst. Och jag sätter den till 0, så från början är det inte låst. Och sen då, hur gör man sen då? Om jag ska låsa, ja, det enklaste man kan tänka sig är if locked är lika med 0. Ja, i så fall kan jag ju låsa. Så att då sätter jag locked lika med 1. Och sen så har jag låst varje gång. I annat fall så får jag göra något annat. Det vill säga försöka igen. Och det här med att försöka igen, ja, det gör vi som en loop. Så jag kryssar över den där koden och så gör jag en while loop här. Så länge som locked är lika med 0. Fel. Så länge som locked är lika med 1, det vill säga så länge som låset är låst, så väntar jag. Jag gör en tom sats, jag gör ingenting. Och sen så småningom när den blir upplåst, när låst blir 0, någon annan låst upp den, ja, då sätter jag den till 1. Då har jag låst upp, eller fel, då har jag låst för någon annan hade låst upp. Är det här ett bra sätt att göra det på då? Ja. Det här är vad man brukar kalla busy wait eller spin lock. Busy wait, bråttomväntande på svenska. Eller ett spin lock. Det står och snurrar tills det kan låsa. Det har ju förstås några stycken allvarliga problem det här. Och det första problemet är att det funkar inte. För säg att vi är två trådar som står och väntar på. Vi står och kör while locked är lika med 1, while locked är lika med 1, while locked är lika med 1. Och sen plötsligt så blir det upplåst. Ja, då kanske det är så att båda trådarna ser att jaha, låst är lika med 0, då ska vi låsa det. Och så går vi vidare och bägge sätter locked lika med 1. Ja, då tror nu plötsligt båda de här trådarna att de har låset. Så det var inte så lyckat. Man måste göra på något bättre sätt. Sen finns det ett par problem till. Om vi har en processor med en kärna. Vi har alltså egentligen ingen riktig parallellitet, utan det är bara en tråd som kan köra i taget, även om då man kan byta mellan dem. Vad en tråd kör i taget? Ja, om jag nu väntar på ett lås. Jaha, är det låst? Jaha, är det låst? Jaha, är det låst? Jaha, är det låst? Ja, när jag står och gör busy wait och väntar på låset, då var det ju som sagt bara jag som kör, för det var en process med en enda kärna. Då kan ju inte någon annan tråd låsa upp, för att det är ingen annan tråd som kör på processorn medan jag väntar. Så att det här jobbet med att stå och snurra och vänta på låset är egentligen helt meningslöst. Så vi skulle vilja samarbeta med operativsystemet på något vis. Sen har vi det andra alternativet. Vi har inte en enkärnig processor. Vi har flera processorkärnor. Ja, då får vi ju det här problemet att två trådar faktiskt kör samtidigt på riktigt på varsin kärna. Och då får vi det här problemet med att två trådar samtidigt kan hoppa ur den här loopen och gå vidare till att köra, sätta låset lika med 1. Så båda trådarna tror att de har låst. Så till att börja med, om man ska använda spinlocks, så för det första så ska vi inte göra det på processorer med bara en kärna. Vi kan bara använda det på flerkärniga processorer när vi faktiskt kör riktig parallellitet. Och sen så behöver vi göra om det här. Vi kan inte göra det här. Vi måste ha någon variant, helst med stöd eller med nödvändigtvis stöd i hårdvaran. Någon typ av instruktion som
både kollar och i så fall om det är upplåst sätter låset. Så att man kan göra det automatiskt. Man brukar tala om test and set instruktion. Och vanliga moderna processorer har ofta en sån instruktion. Just för att man ska kunna implementera spinlock. Men igen då, det här är ju ineffektivt. Den står och snurrar och kollar och kollar och kollar och kollar. Och det är bara för väldigt kort väntan som det här är rimligt att göra. Håller jag på att vänta på ett lås, det kanske tar en sekund innan det är ledigt. Eller även en millisekund som en tusendel sekund. Ja, vi står och snurrar och värmer upp processorn till ingen nytta. Det vi vill göra istället om vi har lite längre väntan, det är att lämna över till operativsystemet. Och ni kommer ihåg skedulering, att operativsystemet väljer vilken tråd som ska köra eller vilken process som ska köra. Vi vill alltså lämna över och säga åt operativsystemet, nu vill vi låsa det här, säg till när det är upplåst och sen kan den processen sova. Den lägger sig i ett vänteläge. Låt oss titta på ett Java-exempel för att visa en annan sak. Vi ska gå tillbaka till vad vi såg i föreläsningen eller lektionen om trådar och titta på Java-programmet Boring Thread. Här har vi den. Ni kommer ihåg att vi startade två stycken trådar, två stycken Boring Thread, och vad de gjorde var att de bara skrev ut hur många varv de hade kört. Och tittar vi här så ser vi att vi har gjort det dumt nog genom en hel massa printanrop här. Inget fel i det i sig, men det gjorde att utskrifterna grötades ihop. Om den ena tråden hann skriva ut början här och sen kom den andra tråden in och skrev lite och sen fortsatte den här. Ja, då blev utskrifterna ihopgrötade. Och tittar vi på ett körexempel. Så kan vi se om jag kör Boring Thread här att ibland så har man tur och det blir jättesnyggt. Ibland har man otur och ni ser hur grötigt det blev här då. Tråd 8004 varv i loopen, två har kört, bla bla bla. Ah, det blir ihopgrötat. Och orsaken till det är ju att de kör samtidigt. Utskrifterna kommer hopblandade. Så det vi behöver göra är att göra om det här. Och låt oss då göra programmet Better Boring Thread. Här har vi det. Det är samma kod än så länge, men jag ska döpa om den till Better Boring Thread. Och så måste jag ändra namnet överallt där det står Better Boring Thread. Så. Det jag ska göra nu är att jag ska lägga till en kritisk sektion. Och det kan man göra i Java. Inte genom att sätta ett lås för och efter, utan genom att använda nyckelordet synchronized. Jag gör en kritisk region genom att säga att den här regionen nu får bara en tråd i taget jobba på. Och sen behöver vi någon form av låsobjekt så att, som vi använder för att... Ja, något objekt i Java som används som lås skulle man kunna säga. Och i och med att vi skriver på systemout så kan vi använda den som systemout. Man kan alltså ha olika lås på olika saker. Och den här koden nu ser ju fin ut, så låt oss provköra den. Jag börjar med att kompilera. Och sen kör vi. Ja, ser fint ut. Fint igen. Ja, det kommer att vara så att
Det blir aldrig några hopgrötade utskrifter för att vi har ju använt synchronized. Det vi såg ett exempel på här i Java med den här synchronized lösningen, nyckelordet synchronized, det är ett exempel på något som kallas monitorer. Under alltihopa så finns det ju lås av olika slag, men jag slipper hålla på och skriva att jag ska låsa och sen komma ihåg att jag ska låsa upp. För glömmer man att låsa upp i sin kod, ja, det blir inget bra, för då kan ingen annan tråd köra och mitt program funkar inte. I Java med synchronize så löste vi det genom att bara säga att det här, den här kodsnutten här, den är en kritisk sektion. Och så får Java på något vis fixa det där med lås åt oss. Bara inte två trådar kör samtidigt, eller flera. Låt oss då titta på vad som händer om man behöver släppa det där låset mitt i. Och ett exempel som man brukar använda i samband med lås och parallellprogrammering, det är producer-consumer-problem, eller producent och konsument. Vad det handlar om är att vi har en tråd som producerar någonting, till exempel saker den lägger på en kö, och sen har vi en tråd som konsumerar det där. Till exempel, vi har en tråd som läser från disk, det är långsamt. Så vi vill inte att hela programmet ska vänta. Så tråden, varje gång den lyckas läsa något från disken, så lägger den på en kö. Och sen har vi en annan tråd i programmet som, när det finns något på kön, så tar den det och konsumerar det på något vis, använder det på något vis. Och låt mig börja med att titta på det här Java-programmet som heter Worst Buffer Example. Vi ska inte gå in allt för mycket på det här, men idén är att vi har en buffert som innehåller en kö. Och kön består av en array av strängar. Och så har vi en variabel som heter kölängd som talar om hur många som finns. När vi skapar bufferten, det här är konstruktorn i Java, så sätter vi kölängden till 0 för den är tom från början. Och allokerar den här arrayen så att vi kan lägga dit size-stycken strängar på kön. Så den får inte växa och bli hur stor som helst, utan när vi skapar bufferten så anger vi hur stor den ska vara. Sen har vi en put-metod som skriver dit, och ni ser att här har vi en busy wait loop som, så länge som kölängden, den riktiga kölängden, är lika med maxlängden. Nu är det lite olyckligt att den ena heter q_length och den andra heter q.length. Men så länge som antalet element som ligger i kön är lika med köns kapacitet, ja, då är ju kön full. Då kan vi inte lägga på någonting. Så vi står här och busy waitar tills någon har tagit bort något ur kön. Och när någon har tagit bort något ur kön så att det finns en plats ledig, eller om det fanns plats ledig från början, ja, då bara lägger jag dit den här strängen på kön. Och get-metoden gör motsvarande sak. Den kollar att det finns någonting på kön, så att så länge som kölängden är 0 så står den och väntar här. När det finns något på kön, ja, då tar den det från kön och så flyttar den ner saker på resten, då, så att den som står först i kön alltid är i början här, så att vi har en loop att flytta saker i kön och minska kölängden med 1. Det är bufferklassen här. Och så går vi ner här till en skrivartråd. Vad gör den för någonting? Jo, den bara kör i en loop här och lägger nya strängar på kön. Och så har vi en läsartråd som hämtar strängar från kön och skriver ut dem på skärmen också. Och så har vi main-funktionen. Vad gör den för någonting? Jo, den börjar med att skapa en buffert med 100 platser. Den skapar skrivartråden, den skapar läsartråd och så startar den dem. Så de trådarna får hålla på och göra put och get, allt vad de orkar. Och förstås då vänta när det inte finns plats respektive när kön är tom. Låt oss köra den här. Kompilera. Och kör. Och
lagrar sträng 101. Ja, programmet stannar här. Varför gjorde det då? Ja, vi har ju ingen synkronisering alls. De kan ju hålla på och förstöra för varandra de här två trådarna som kör. Så att det här kommer ju inte att funka, det inser vi. Låt oss istället byta från worst buffer example till bad buffer example. Den är fortfarande dålig, men lite bättre än worst. Här har vi egentligen samma program. Den enda ändringen jag har gjort förutom att döpa om den från worst till bad, det är att lägga till synchronized. På put har jag lagt till synchronized, inte nu i ett kodblock utan för hela metoden, hela funktionen put. Och samma sak get. Så att hela den här funktionen kommer bara en tråd i taget kunna vara i. Bägge två då. Det kommer aldrig kunna vara två trådar samtidigt i någon av funktionerna. Så vi ska slippa att de skriver sönder för varandra. Så låt oss se vad som händer när man kör det här då. Bad buffer example. Tillbaka till terminalen och jag kompilerar. Låt mig göra clear här. Jag kompilerar bad buffer example och jag kör. Och där händer inte så mycket. Skrivartråden lagrar sträng nummer ett och sen händer inget mer. Jag kan ju stänga av och prova att köra en gång till och en gång till. Nej, det verkar inte funka alls där. Varför funkar inte det? Jag går tillbaka och tittar på koden så får vi se. Jo, säg att vi börjar med läsartråden. Den startar. Den går in här i get-metoden och kollar. Och från början så var ju kön tom så att ja, kölängden är lika med noll. Så den håller på och snurrar här. Är kö, har det kommit något på kön? Har det kommit något på kön? Har det kommit något på kön? Nej, det har det inte gjort. Däremot skrivartråden som ska lägga saker på kön. Ja, den kör igång. Och så ska den gå in i put-metoden. Men det får den ju inte för att läsartråden ligger i get och snurrar. Och det kommer den att göra för evigt. Så att skrivartråden får aldrig gå in i put utan den står och väntar där. Så att uppenbarligen har vi ett problem med våra synchronized block här. Vi måste ha något sätt att låta den lämna över. Släppa låset. Här står jag och väntar på att kölängden ska bli något annat än noll. Men eftersom jag har låst kön så får ingen annan lägga dit någonting. Alltså måste jag ha ett sätt att här lämna över till någon annan. Och då kommer vi till wait och notify. Vi har fortfarande samma kod som vi hade i bad buffer example, men jag har lagt till det här med wait och notify. Och går vi till put-metoden här, den som ska lägga till element i kön, så ser ni att jag har fortfarande en while loop här. Och jag gör fortfarande allt sammans, men jag har lagt till en wait med lite try och catch runt för att det behöver man ha i Java. Och vad är det här då? Jo, jag ska lägga ett element på kön. Ja. Är kön full? Ja, så länge som kön är full så står jag inte bara och busy waitar och kollar och kollar och kollar om kön fortfarande är full. Utan det jag gör är att jag gör wait. Och vad betyder wait? Jo, det betyder att jag lämnar över. Jag släpper mitt lås så att någon annan kan jobba med den här. Och då måste vi gå och titta på någon annan som kan jobba med det här, nämligen get-metoden här. Kön var ju full, så vi ska se om någon kan ta något från kön. Och här så har vi samma get-metod som vi hade förut, men kombinerad med wait och notify. Och ni ser här att om kölängden är noll, det finns inga element på kön som jag kan få, eller som jag kan ta med get. Ja, då står jag och väntar i en loop här, men istället för att busy waita så anropar jag wait. Och igen då, det lämnar över till någon annan. Och
det man får komma ihåg är att göra notify också. Att när wait, när någon annan har lagt dit ett element så att jag kan ta den, ja, då kommer wait att komma tillbaka. Det vill säga wait står och väntar, precis som man kan tro av namnet, tills jag kan köra vidare. Och när jag kommer här, när wait släpper, ja, då är kölängden inte noll längre. Då kommer jag ner hit, kan ta ett element från kön och sen gör jag notify. Ja, så att säga släpper låset. Wait är alltså ett sätt att vänta på ett lås utan att blockera resurserna. Och notify släpper låset igen. Tanken att göra det här med det här istället för mutexar, det är ju att det ska bli lite lättare att programmera. Och hade jag haft bara mutexar, då hade jag fått göra någon lösning att, för att slippa busy waiten. Vi ska provköra notify exempel, så jag kör kompilatorn för att kompilera den. Och så kör vi notify exempel. Och det bläddrar förbi väldigt mycket. Det verkar fungera bra här. Och när vi avbröt programmet så hade vi lagrat flera hundratusen strängar i kön utan att det blev något fel. Och kölängden just nu, vi ser att den var 18, sen blev den 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Och sen verkar det som att den andra tråden med get började köra, så de minskade kölängden lite. Så kölängden kommer att hålla sig mellan 0 och 100 och det blir ingen låsning här så att det står still. Jag tänker inte visa något exempel på deadlock här, för det räknar jag med att ni kanske sett i någon annan kurs. Jag ska bara säga vad det är för någonting. Och deadlock, det är ju att två trådar eller fler står och väntar på varandra. Säg att vi har två variabler som vi jobbar med. Och sen kommer en lås, sen kommer två trådar, vill jobba med bägge. Den första tråden låser den variabeln, den andra tråden låser den variabeln. Och sen så vill ju bägge trådarna låsa den andra variabeln. Men det går ju inte för att den andra tråden har låst den variabeln. Så då får bägge trådarna stå och vänta på varandra. Och det där tar aldrig slut, utan om man inte har någon speciell deadlock detection algoritm som upptäcker att det är deadlock och då avbryter hela systemet, ja, då står det still för evigt. Trådprogrammering är överhuvudtaget ganska svårt. Det sägs att det är svårare än vad människor klarar av. För att till exempel ska man provköra det, så ja, man vet ju aldrig om man har lyckats provköra alla kombinationer. Det är ju lite slumpmässigt hur trådarna råkar hamna i tiden. Så att det kan bli fel som bara märks vår, säg vår miljonte eller vår miljardte körning. Och det är väldigt svårt att hitta sådana fel. Och sen att debugga dem för nästa gång jag provkör för att se vad det var som gick fel, då funkar det. Så det finns sätt att försöka slippa krånglet med programmering. Vi ska se ett sådant sätt. Här så ska vi titta på programmet SumLoops 1. Om jag går tillbaka till början. Det här är bara ett program med några stycken loopar. Och i början här så har jag lite kod för att mäta tider. Man kan använda time-kommandot i skalet också. Men bara för att demonstrera hur man kan i Linux mäta lite kortare tider. Så har jag med lite kod i början här. Vi behöver inte bry oss om den så mycket mer än att starttimern startar timern och stopptimern stannar den och skriver ut hur lång tid som gick. Den intressanta biten här nere istället är main-funktionen. Och om vi tittar här nu så ser vi att jag allokerar lite minne här. Det är nu ska vi se hur många jag har gjort här. Det är 800 miljoner stycken floats.
en float är 8 byte, så att det här blir 64. Oh, nej, det kan jag inte räkna ut i huvudet. Det blir i alla fall en massa minne här som jag allokerar. Och sen så har jag en loop här som bara går igenom alla de här 800 miljoner flyttalen och sätter det till i som är loopräknaren delat med 10 000 bara för att få ett startvärde, och sen stoppar jag timern. Sen startar jag timern igen och går igenom alla de 800 miljonerna tal och adderar, gör samma beräkning igen men lägger till 1,0 bara för att. Och varför gör jag det två gånger? Ja, det skulle ju kunna vara någon sorts initialisering av minnet i början som gör att det inte är riktigt rättvisande här. Så att jag går igenom samma minne två gånger här. Det här som jag allokerat med malloc. Och låt mig provköra det hela. Så. Och så kör jag programmet som jag just kompilerade. Den första loopen tog 1,85 sekunder och den andra loopen 2,26 sekunder. Det kanske är för att, varför var den andra långsammare? Låt mig provköra en gång till så vi ser att vi har konsistenta värden här. Ja, den gjorde ju lite mer beräkning. Den gjorde i delat med 10 000 och så la den till 1. Så att det kanske gick lite långsammare för att det var mer den skulle göra helt enkelt. Eller det skulle ju kunna vara så att processorkärnan som vi kör på har blivit så upphettad så att processorn av den första loopen, att processorn sakta ner lite i det andra varvet. Sånt kan ju hända på moderna datorer. Men låt mig gå till en annan version av samma program här. Här har vi sumloops 2. Det är precis samma program, men före den första loopen har jag lagt till pragma OMP parallel for. Och samma sak före den andra loopen. För OMP och det här pragmat, det är ett sätt att få kompilatorn att automatiskt dela upp det här i flera stycken trådar. För det här är ju någonting som skulle gå bra att dela upp på trådar. Vi jobbar med ett element i taget i arrayen och gör en beräkning och lägger tillbaka värdet. Så att vi skulle ju i extremfallet kunna ha 800 miljoner trådar som var och en gjorde en beräkning. Nu skulle ju det inte funka för att det tar tid och kraft och krångel att sätta upp en tråd. Så att det skulle bli mycket, mycket långsammare att skapa 800 miljoner trådar. Och dessutom varje tråd behöver lite data och en egen stack. Så att det skulle inte få plats i minnet. Och även om man hade, låt oss säga, 1000 trådar så skulle det förmodligen bli långsammare. Men har jag, låt oss säga, 4 kärnor i min processor? Ja, men varför inte skapa 4 trådar? Det är det som det här pragmat gör automatiskt. Så gå tillbaka till skalfönstret. Och så ska jag kompilera sumloops 2 här. Så. Och så. Och så måste jag tala om för kompilatorn att jo, vi ska använda OpenMP, OMP eller Open Multiprocessing. Kompilerar vi. Och så kör vi då sumloops 2. Och ni kommer ihåg, det här är precis samma program som sumloops 1. Men jag la till det där pragmat. Och titta, det gick mycket fortare. 0,28 sekunder och 0,34 sekunder. Och delar vi 2,26 med 0,34 så blir det nästan 7. Så att en rimlig gissning är att den startade 7 eller 8 trådar. Tar vi den första körningen 1,89 och delar med 0,28
så blir det också nästan 7. Och ska jag gissa så gissar jag att den startade 8 trådar. Att det inte riktigt blir 8 gånger långsammare. Det har att göra med krånglet att sätta upp och starta igång trådarna och eventuella kontextswitchar mellan dem. Så det här är en variant på hur man kan slippa göra egen trådprogrammering och ändå få programmet att gå fortare. Ja, det var om lås och hur man hanterar parallella processer som jobbar med samma resurser. Eller parallella trådar förstås ska jag säga också. Vi kommer inte att prata så mycket mer just nu om det, men det finns en labb på det här i kursen som handlar om en simulering av monster som slåss med varandra. Men nu är det slut för den här gången.